Och så hälsar vi Lars Lundman som är eftersöksansvarig vid Polismyndigheten i Norrbottens län. Välkommen. Han ska tala om renolyckor. Ett nytt ämne för Älgskadefondsföreningens seminarier. Det var det som är spännande. FAP vill jag ha. Och sedan 10 över 2, en halvtimme, så blir det en liten bensträckare. Varsågod Lars. Tack. Och där på hör jag. Du ställde frågan där om renarna. Nu tänkte jag komma dit. Till att börja med, Lars Lundman heter jag. Jobbar i Polismyndigheten i Norrbotten. Ansvarar för viltolyckorna är inom NVR. Har Marcus till min hjälp där. Tommy Nilsson med hans kompis från Västerbotten. Ska hjälpa mig strax efter fikat där, tänkte jag. Vi hanterar de här frågorna. Älgskadefonden. Välkomna upp till norra delarna av landet. Vilt och trafik. Vad är det per definition som ni har sett idag? Det är ju alla vilda djur. Där har regeringen sagt att där finns inte ren. Den sista frilevande renen sköts på 1800-talet. Därför så ingår de inte i det här med viltolyckorna. Jag ville bara förklara för dig så att säga varför inte det berörs i termerna här. Tack och lov, Älgskadefondsföreningen berör den frågan med renolyckorna så att säga. För enskilt då det gäller viltolyckorna, om jag får använda den termen, så är det så att renolyckorna i Norrbotten är dubbelt så mycket som en de övriga med älg och rådjur. Vi är uppe alltså i storleksordning på 1200 för 2011. Och viltolyckorna med rådjur och älg är uppe i 600. Då det gäller Västerbotten så låg ni på ungefär 600 renolyckor. Jag ska visa kort avslutningsvis sen var de fanns i länet. Och ni låg på älg ungefär strax under 600 och rådjur strax under 400. Stämmer bra va, Tommy? Ja, du kommer att visa på siffran sen. Renolyckorna som sagt var, det är ju någonting jag får på köpet i det här. Och därför så är jag lika engagerad i de frågorna som det gäller vanliga viltolyckor. Jag deltar i möten med samebyarna hos Trafikverket. Där man på olika sätt försöker belysa frågeställningen. Det är så att renarna går ju efter skoterspår, upplogade vägar och letar efter mat. Och drar sig ut till de stora vägarna. Det är alltså självmordskandidater i stort sett, om jag får uttrycka mig på det vårdslösa sättet. Står mitt på stora trafikerade vägar där det finns vägsalt. Vad har man gjort och vad gör man? I Västerbotten har vi en sträcka som man har ett projekt nu på där man inte saltar. Ingen utvärdering har kommit av det än, men jag vet. Har det så hoppas jag någon i församlingen ser till. Man har ett projekt som pågår nu med reflexvästar på vajerna, ledarvajerna. Som jag också väntar på en utvärdering av. Men det jag konstaterar, det är ungefär som vi pratar om en statistik, som svarta mörkertalet här. Det är att renolyckorna belyser väldigt mycket det vi pratar om där. Det är att när jag skickade ut till pressen i Norge att det inte är straffbart att köra på ett djur i Sverige, så sjönk renolyckorna så här. Därför vi har väldigt mycket trafik av laxtrafiken som vi kallar den. Aha, sa de i Norge. För det är ju så att norrmännen får ta av sin försäkring och betala. Så föraren får betala till de här viltolyckorna i Norge som jag fått det återgett. Detaljerna lämnar jag. Det finns säkert någon som är mer påläst än jag. Men alltså helt klart att olyckorna gick ner. Jag var ner på Älgskadefonden. Marianne, vilket år var det i Linköping? Det var
Ja, nästan efter det. Efter jag landade i Linköping där så gjorde jag likadant igen. Precis samma respons den vintern. Renolyckorna gick ner. Vi var nere i 666 renolyckor. Så det finns att jobba på. Det finns att hämta. Man får aldrig så att säga känna en uppgivighet i det här. För historiskt sett så har alltså viltolyckorna förändrats, som ni har sett i diagrammen här. Och inte på grund av att stammarna har ökat eller minskat, det vill jag inte påstå, utan de har legat så här. Det som gör att de går så här nu ökar. En starkt bidragande orsak, som vi tolkar det i alla fall, det är ju anmälningsbenägenheten i det här. Informationskampanjerna går ju ut nu att man ska anmäla en viltolycka. Och just detta att det inte är straffbart, vilket är en allmän villfarelse i sammanhanget. Så att renolyckorna hoppas jag nu få ner. Varför vi har de höga siffrorna vi har i år och i fjol beror på två extrema vintrar i norra delen här, vill jag påstå, utan att ha någon vetenskapligt belägg för det jag säger. Där vi tänkte jag lämna renolyckorna och ge mig in på viltolyckorna med vilda djur. Och tyvärr, jag hamnade i den tråkiga biten. Jag måste visa den korta delen av lagstiftningen i det, därför att inte det ska finnas några oklarheter i det. Många av er har sett den, men jag ska snabbt bläddra igenom den. Jag ska inte fastna i den och göra den långrandig, jag lovar er. Som ni såg på Anders bilddel är 2007 fick Rikspolisstyrelsen i uppdrag att lägga fram ett förslag hur lagtext och organisationsdelar skulle fungera. Efter lagrådens remissrunder så fattades beslut att från och med 2010, 1 januari, skulle följande gälla. Det finns alltså ett lagstiftning som gäller i samband med viltolyckor. Man skrev om jaktlagen och införde även så att säga en databas som ni ser här, viltolycka.se. Allt det jag säger nu kommer ni kunna hämta därifrån på datorn. Och huvudman för denna organisation skulle bli Rikspolisstyrelsen. Och att det skulle gälla de statliga arterna, eller vad säger paragraf 40 djuren. Och där blev det ju första patrull då, som sagt var, eftersom rådjuren inte tillhör statens vilt. Men det finns numera in i det här. Rådjuren finns med, vildsvinen finns med. Så att kortfattat när jag tar det första delen av bildspelet handlar det om att just detta, att alla viltolyckor, alla djurolyckor ska anmälas till polisen. Man ringer 112 och ber att få kopplas till polisen. Jag kommer att komma till den bilden, ni ska få se den i slutet. Och det är alltså inte straffbart. Jag kan inte nog trycka på det, för det är väldigt viktigt att det går ut. Polisen har länsansvariga som sagt var i varje län. Och här har ni Jägarförbundets del i det här. De har en länsansvarig och de sitter alltså på Jägarförbundet. Sen i varje krets har man då en samordnare som tillsammans med kretsarna plockar ut olika kontaktpersoner, eftersöksjägare eller andra jakträttshavare i det här. Och det är ju så att de är tillgängliga för polismyndigheten som ringer 365 dagar om året, dygnet runt. Och det som någon sa tidigare idag, det är ju imponerande alltså hur väl organiserat detta är. Och jag tror också, som jag har fått erfarenhet inom det här efter drygt 30 år, att jag har inte hittat någon motsvarighet i något annat land. Det är fantastiskt faktiskt. Så jag tänkte avsluta min del efter fikat eventuellt. Ska jag visa ett kort, en kort film. Där några jägare gör ett eftersök. Det tar 4 minuter. Jag tycker det faktiskt det är den
liten hidrebut till jägarna för allt energi de lägger ner i det här. För att vi ska ha det här som sagt var, så är det ju lagstadgat vissa utbildningar som vi ska gå. Och det är liksom en någonting för att bibehålla kompetensen så att jägarna får den respons och kunskap så att säga från våran sida. I det här. Även då jägaren ska då få möjlighet att få utbildning av polismyndigheten. Vilket fortgår just nu i bägge länen. Här kommer per definition vad en samordnare, en kontaktperson och en jakträttshavare och eftersöksjägare är för någonting. Ni kan läsa det själva, det är ingen idé jag står och rabblar det. För det är varje timme just nu, så jag tänker få er att engagera lite grann. Jag kommer alldeles strax till den rutan som jag kom till nu. Om ni har några frågeställningar om denna med viltolyckorna, så rekommenderar jag starkt att gå in på viltolycka.se och läsa Naturvårdsverkets författningssamling. NFS 2010 för 9. Då kom den sista korrigeringen av alla tolkningar. Det finns där i datorn på nedladdning. Den är otroligt läst för att vara skriven av lagvrängare. Säger även de som nu inte har, som är vana att läsa juridik. Jag tycker det är också likadant. Och som sagt, var det inte vem som helst som hamnar i dessa system. Det är alltså en noggrann handplockad jägare som får i uppdrag att utföra de här uppgifterna. Och de ska fylla vissa krav och ska ha vissa förutsättningar. Det innebär att man ska ha tillgång till en godkänd eftersökshund bland annat. Och här kommer de, bland annat de krav som finns i det här som jag pratar om. Svensk jägarexamen kommer att införas så småningom i det här. Det är under en övergångsperiod med just den detaljen. Laglydig. Är du straffad? Är du inte föremål för att syssla med sådana verksamheter? För att det inte är lämpligt att ha sån i vår organisation. Och varför kommer ni alldeles strax få se när ni ska få se en mannekäng? Han börjar skruva på sig, såg jag redan. Hur har vi då gjort det i varje polismyndighet? Tommy ska få visa dig efter fikat hur han har gjort i Västerbotten. Och därför tänkte jag inte fördjupa mig i den biten. Men det är gjort precis likadant i Norrbotten som i Västerbotten. Nu kommer jag till mannekängen. Om ni ser någon som går efter vägarna och ser ut så här. Vi röstade. Han vann. Om ni ser en person som har dessa kläder på sig, då vet ni att det är särskilt utsedda personer. Och det är bara de som får bära dem. De ska ha ett ID-nummer även fram och även bak på västen. Nu finns det inget. Nej, det finns. Vi har plockat det där ur Tommys bil som de ska dela ut det i varje kväll eller imorgon ni ska göra det. Ja. Så jag hoppas att ni sänker. Ja, precis. Applådera modellen. Jag tyckte han var snygg. Om ni ser som det är kille eller tjej, för det är även gott om tjejer med det här, så sänk hastigheten. För att Norrbotten var med att utvärdera det, inte den här kläderna, men bland annat första säkerhetstältet som kom. Och
Efter att ha jobbat i polisen i så många, många år så är det den första skylten jag kan konstatera som bilisterna reagerade på. De sänker hastigheten när det står viltolycka. Likadant när ni går med den där. Och gud nåde er om är någon jägare som omkring på ICA med den där. Då sliter jag av det. Den ska vara i skogen. Jag hoppas ni har samma uppfattning som mig. Det är alltså ett hedersuppdrag. Så att vi behåller den biten i trafiken. För utvecklingen i trafiken gör mig jätteskrämd. Men alltså det hände att bilar vände mitt på E4 och kom tillbaka och frågade kan jag hjälpa det? När man stod som en sån här västar och paketade. Det är fantastiskt faktiskt. Jätteroligt. Så att frågorna angående djur i Norrbotten är det är någonting som folk brinner för här uppe. Det här är detaljer som jag inte tycker vi ska prata eller gå in i något hemskt mycket. Men det jag vill säga varför jag tog igenom det här. Det är så att ni ska veta att man ringer 112. Kopplas till polisen. Som skickar ut eftersöksjägare. Som ni ser går jag snabbt igenom för att vi inte ska fastna här. För jag kommer faktiskt till något som är mer väsentligt efteråt. Avlivning står det ska avgöras med klass 1. Innebär det att ni som kommer till en vilt olycksplats och ser ett rådjur ligga i diket inte får röra det? Är det någon som har funderat i de banorna? Det är väl så att förutsättningen för en eftersöksjägare att han ska ha rätt till klass 1 vapen. Ni som kommer dit som bilist eller jag som privatperson kommer dit och ser ett rådjur ligga i diket för att avliva det om jag behärskar det. Du använder det medel om du har en yxa i bilen för att förkorta djurets lidande om det är så skadat. Man ska förkorta djurets lidande som det står i jaktlagen. Det tror jag alla ni som har gått jägarexamen kan. Vad är ett avslut då i era mening? Jo, det är det. Djuret kan konstateras vara oskadat. Eller anträffas och är så skadat måste avlivas. Nytt är som sagt vad du kan, det är att där den faller det tillför den där får markägaren, vad heter det, fallviltet. Förut delas djurets kroppen upp ibland i 5 delar, 6 delar. Beroende på var olyckan var, vilka markerna har gått igenom. Det är helt borta idag. Lagtexten säger, NFSS säger att där den faller, där tillfaller den. Punkt slut. Vilket jag tycker är bra. Det här handlar om det. Niklas kan komma och ta fram nästa bit. Det här är de summor som delas ut i samband med det här. Om det genomförs ett eftersök. Enligt lag. Ska skattas. Det är inte rena pengar. Det är inte många kronor för att åka klockan 2 på natten. I 30 grader kyla. Lagtexten behandlar ju faktiskt även 40b, paragraf 40b, djuren som heter djur som lider, mycket älgar, rådjur som dör under mars och april månad efter att ha blivit utfodrad under vintern. Och så slutar man utfodra. Det är precis vad vi gör i mars månad. Det är enormt mycket, det är ett jätteproblem faktiskt. Jag är ledsen att jag utsatte det för det där bildspelet, men de sista 2 månaderna har jag snart varit på 40 möten tror jag. Och jag har möts vansinnigt mycket frågeställningar och frågor. Innan mötena, efter mötena. Det, alltså jag har tvingats börja gå igenom lagtexten där bara för att ni ska få en inblick i hur det går till. Att man skiljer på renolyckorna. Men trots det jobbar vi ju på den.
Det enda som är straffbart, det är ju att smita från olyckan. Det är egentligen inte berört. Och det är samma med renar. Smita från en renolycka. Det är också straffbart. Det är bara att de regleras på två olika ställen. Man blandar gärna ihop. Man tror att det är liksom okej att köra på en ren och sticka. Men det är bara att det tas ur två olika. Trafiklagstiftningen och den här viltolyckan använder man i jaktlagstiftningen. Orsakar ju ett slidande. Så här ser det ut i Norrbotten och Västerbotten vill jag påstå. Eller hur, Tommy? Motsvarigheten finns ungefär. Vi har en alltså i storleksordningen i Norrbotten upp till 2000 djurärenden med djur, ren och vilda djur, där trafiken är inblandad. 2000 ärenden. Vi har 60 000 händelserapporter som skrivs i övrigt. Så ni förstår, det är en liten del i mängden. För vi ska alltså behandla det här i kombination med våldtäkt och stölder. Allting som har med polisen, all nöd. Kebnekaise som nyss har varit på tapeten. Så man får ett perspektiv i det här, hur svårt det är. Och hur tacksamma polismyndigheten är för det engagemang vi får från jägarhåll. Jag kan inte nog trycka på det. För utan deras medverkan där skulle det aldrig gå. Och som sagt var, vi har två jättefina ledningscentraler här uppe i norr nu, tycker jag. Det här är ett direktnummer vi har uppe i Norrbotten. Det är ingenting som ni berörs av. Vi ska plocka bort den på bilden. Sen jag ville bara visa att vi har direktkontakt. De har direktkontakt med oss på datorn ifall de behöver det. Då det gäller Norrbotten för 2011 ser det ut så här. De trafikerade vägarna. Vi har vissa vägsträckor som alltså har 80 bilar per dygn. Och tänker ni, och så skrattar man då man kommer ifrån södra Sverige, att det är liksom 80 stycken ingenting. Jag har vägnät som tar 30 000 bilar per dygn i Norrbotten. Men det är samma problem. För står det mitt i skogen på natten i en väg som inte är upplogad mer än för maximalt två bilar och har parkerat och ska gå ut och göra ett eftersök, du offrar bilen för att ställa sig efter det där. För närmaste p-ficka, den är 3 kilometer bort. Så enkelt är det. Det är alltså samma problem i Norrbotten och Västerbotten i det fallet. Möjligtvis något kortare. Och ni ser alltså rådjuren som har ökat i Norrbotten till den siffran, vilket är ingenting jämfört med vad ni har i Västerbotten. Ni har dubbelt så många nästan. Och det beror ju på att rådjurstammen som vi pratade om på lunchen idag, från 70-talet när jag kom upp till Västerbotten och Norrbotten, har ju sakta men säkert blivit fler och fler. Vi, som ni ser, vi är uppe i Kiruna idag till med rådjur. Det fanns inte tidigare. Här belyser vi frågeställningen då det gäller renolyckorna. På 4 månader så händer i stort sett alla renolyckor. Och då är det ju uppenbart att det är den period av året när de är i vinterbetesdelen. Man stödutfodrar dem. Och som jag och Kjell är Kjell här. Kjell var också inne på att de har nästan inga renolyckor i hans län. Om det här är i Dalen, om jag minns rätt. Vi ser det. Och det beror på att man har satsat mycket pengar på att stödutfodra dem från vägarna. Så det finns möjligheter att utveckla det här. Så att Anders, precis som någon ställde här inne om varför inte renägarna samma tinget för att med. Så tycker jag är en jättebra idé. För vi har alltså 14 aktörer i NVR idag. Men deras problematik för Norrbotten och Västerbotten, absolut tycker jag att de ska finnas. Om du ser en möjlighet till det. Så här ser det ut för Västerbottens del. Jag tycker det är ganska jämnt spritt, måste jag säga. Du får själv kommentera det sen efter fika, Tommy. Du såg, jag hade kanske lite mer mot kusten här. Vet du, med trafiken som gör det.
Men det som är svackra, det är ju alltid de trafikerande vägarna. Ni ser ju rådjuren är betydligt större, rådjursstammen i Västerbotten betydligt större än i Norrbotten. Och så här ser det ut då det gäller renarna. Och vad menar jag med vinterbetesdelen? Det är ju det att under sommaren så är de här uppe. Och de tar ner dem till kusten där det är något mindre snö under vinterperioden. Och då är det mer trafik och då blir den här problematiken där. Den här bilden brukar jag stanna vid. Sen då kan jag fortsätta och massa i 2 timmar till. Men nu tänker jag att jag gör det. Nu tycker vi tar fika.